Riddarlitteraturen, det är ju litteratur som hör samman med borgarna och adeln och de som levde där. Men medeltiden är ju inte bara riddare och borger, det är också en framväxande stadskultur. Särskilt i norra Italien som går först. Och här är en bild från staden Florens, en stad som skriver in sig i litteraturhistorien i Västeuropa i alla fall väldigt tidigt. Och det är framförallt två män som har betydelse för det. Den första, han har avbildats så här av Giotto på 1300-talet. Det är den allra äldsta bilden man har av Dante Alighieri. Fast han brukar inte avbildas så här. Han brukar snarare avbildas så här som Botticello på 1500-talet gjorde. Kolla in den näsan, den är inte att leka med. Och det är så känner man ofta igen en Dante figur på den stora näsan. Om han hade stor näsa eller inte, det är ju svårt att veta. Men det vi vet om honom är att han själv beskriver att han en gång i sitt liv såg en så vansinnigt vacker flicka, Beatrice. Och det kunde han aldrig glömma. Beatrice blir en väldigt viktig person i Dantes diktning. För till att börja med så tillägnar han sitt första verk, La Vita Nuova, det nya livet, Beatrice och kärleken. Men framförallt så återkommer hon i hans stora verk, det som han är berömd för och som läses än idag och som vi ska läsa på lektionen. Nämligen det verk som heter La Divina Commedia, den gudomliga komedin. Komedi i Dantes mening, det är inte någonting som är tjosan hoppsan på det viset, utan en komedi är till skillnad från en tragedi någonting som slutar lyckligt. Och Dante, han vill beskriva någonting som är viktigt men som kan sluta lyckligt. Han vill nämligen beskriva för alla människor vad man måste tänka på, vad man måste akta sig för så att livet ska sluta lyckligt, nämligen i paradiset. Och för att göra det här så beger han sig på en resa. En resa som först börjar, beskriver han, allra starten på La Divina Commedia. Han börjar så här. På mitten av vår levnadsväg det hände att skrämd jag fann mig i en dunkel skog där jag ej mera rätta vägen kände. Många som har tolkat den här skogen som en bildlig skog. Det är inte alls en vanlig skog, utan det är en bildlig skog. Och på mitten av min levnadsvägar, ja, det är ju en mittlivskris. Helt enkelt det som får folk i min ålder och kanske yngre än så också att börja springa Lidingöloppet eller sjunga opera. Eller överhuvudtaget tänka på hjälp. Vad blir det av mig? Hur är det med mitt liv? Och Dante vill att vi ska tänka på de sakerna. Och därför så har han då genomför han en resa där han visar på olika saker som vi ska akta oss för och tänka på. Och den här resan den företar han med en ledsagare, nämligen antik diktaren Vergilius. Vergilius var en klok man och han dyker upp nu här i skogen och räddar Dante och tar honom med på en resa som börjar på ett rysligt ställe, nämligen i Inferno, helvetet. Och när de kliver in där, in mot helvetet, så finns det en port som är väldigt berömd. Och på den porten står, eller över porten står det, i sån här inträden låten hoppet fara. Men Dante, han behöver inte vara orolig, han har Vergilius med sig som leder sig. Och helvetet, det beskriver Dante, enligt medeltidens tradition, som en tratt. Det är liksom en trattformad plats, eller vad man ska säga, som är indelad i olika lager. Där de allra flesta hamnar här uppe i de lite övre lagren, där många av oss har gjort för att vi har begått eländiga synder som gör att vi hamnar i helvetet. Men ju längre ner man kommer, desto gruvligare blir straffen, därför att desto gruvligare är brotten. Vi ska läsa på lektionen två beskrivningar ur Inferno som Dantes helvetes skildring heter. Och det känner ni igen, eller hur? Ni har ju läst om Strindberg, Inferno-krisen. Så fort man säger Inferno, då tänker man också tillbaka på Dantes Inferno-beskrivning. Vi ska röra oss här uppe lite, i den andra kretsen, där vi ska träffa två stycken kända personer från Dantes samtid. Ja, för det roliga med Dante är att han plockar in folk från sin samtid, särskilt sina fiender. De möter han här i helvetestratten. Och sen ska vi ge oss ända längst ner där de värsta förbrytarna finns. Förrädarna, Judas som förrådde Jesus, Brutus som stack kniven i Caesar. Och vi ska läsa om en förrädare från Dantes tid, greve Ugolino, som förrådde sin stad.
Men vi ska också läsa om biskopen som dömde honom till ett sånt gräsligt brott. Biskopen hamnar nämligen också där nere. Så kan det gå. Det finns bra beskrivet i er lärobok, den här gröna som ni ska ha med till lektionen. Där finns det två sidor om medeltidens världsbild som ni kan en del om. Och om den här helvetestratten och hur Dante och medeltidens människor tänkte kring den. Det kommer vi att prata om, så läs igenom det här innan ni kommer till lektionen. Ja, från helvetet så ger sig Dante tillsammans med Vergilius också till nästa fas, nämligen skärselden, purgatorio. Skära betyder rening, och det här handlar om att det är själar som faktiskt är på väg till himlen men som inte riktigt kan komma dit, för att de behöver renas helt enkelt, och gör man i den himmelska elden. Och sen så får Dante se paradiset, fast då får inte Vergilius vara med för han är ju inte kristen. Och vem tror ni leder honom in i paradiset? Beatrice, såklart. Fast det läser inte vi någonting av. Och varför gör man inte det då? Ja, jag skulle säga att det är därför att det oftast blir så mycket bättre litteratur av sånt som är ruggigt och obehagligt. Så jag skulle vilja att ni funderade på om ni har några exempel på bra litteratur, goda litterära skildringar, inte av helvetet utan av himlen, av sånt som är riktigt bra, av godhet och lycka. Fundera på vad ni har mer för sådana litterära beskrivningar, för de måste väl finnas? Eller? Ja, det här var väl en absurd övergång. Från lycka i litteraturen till den här förfärliga bilden av böldpesten. Digerdöden, medeltidens förfärliga farsot, som faktiskt också leder till god litteratur. Pesten, böldpesten, digerdöden, vilken mardröm. En tredjedel av Europas befolkning dör. Gamla, unga, sjuka, friska. Ja, de som var sjuka eller friska innan böldpesten kom. Pesten drar med sig allt. En riktig mardröm. Men en mardröm som faktiskt också gav upphov till god litteratur. Boccaccio heter en florentinare som har skrivit in sig i litteraturhistorien just för att han använder digerdöden som, ska vi säga, utgångspunkt för sitt litterära experiment. Han skriver en boksamling, kan man säga, eller en berättelsesamling som heter Decamerone. Och Deca, det vet ni, det är 10. Det här går ut på att det är 10 dagar. Och de här 10 dagarna är det ett antal ädlingar, eller snarare adelsungdomar, både män och kvinnor, som flyr staden Florens, där alla bara dör hela tiden, ut till ett slott i någonstans bort i skogen, där de tänker att de ska kunna vara skyddade, och det ligger ju faktiskt ganska mycket i. Men på det där slottet får de ju rätt tråkigt. De är ju vana vid partaj. Och nu sitter de där instängda och törs inte ge sig ut. Så vad ska de göra då? Jo, de berättar historier för varandra. Och så kommer de på att varje dag ska ha ett särskilt tema. Och det är alla möjliga sorters teman. Det är till exempel den andra dagen berättar de blott sådana historier vari människor drabbats av svåra olyckor, vilka de dock lyckligen genomgått. Eller så kan det vara sådana historier som, vad ska vi ta här? Vi kan ta den 7:e dagen. Hur gifta kvinnor bedragit sina äkta män vid näsan för sin kärleks skull eller för att skydda sig för skam och vanära. Ganska många olika sorters historier. Och de här historierna, de berättas med framgångsrik glöd av de olika och de här unga människorna för varandra, och så är de nersamlade, så att varje dag är det ett antal berättelser och så är det 10 dagar. De här berättelserna har inte Boccaccio hittat på allihopa, även om han naturligtvis har fört ner dem och skrivit ihop dem. Han skriver på italienska precis som Dante, vilket är nyskapande bara det. En del av de här historierna, de är såna, som ni vet, vandringshistorier, och en del av dem har faktiskt munkar bidragit med. Tiggarmunkarna på 1200-talet som var ute och predikade i städerna, de använde sig mycket av roliga historier för att få folk och stanna och lyssna, och det har Boccaccio använt sig av. Men det han framförallt gör, det är ju att han skapar en idé om den korta historien, om novellen, som ju är någonting nytt. Och från Boccaccio framåt så har vi de här korta berättelserna som sammanfattar, som Strindberg säger, i ett halvt ark papper, ni vet, ett människoliv
på ett halvt ark papper. Eller i alla fall på inte så himla många sidor. Vi kommer inte läsa någonting om Boccaccio på lektionen. Men i er lärobok, den här antologin, så finns det just en berättelse om en listig kvinna som drar en kung vid näsan. Kungen, han har synpunkter på vad den här kvinnan ska göra. Men hon vill inte gå på hans fula ränker inte. Utan hon är smartare än så. Läsvärt. Det finns många roliga och läsvärda berättelser i Boccaccio. Men vi ska ägna oss åt Dante och helvetet. Välkomna. Och alla bilderna är förstås tagna på Wikimedia Commons. Det här är en jättedålig attribueringssida, men jag hann inte göra en bättre nu. Allt finns på Wikimedia.